Det är nu dags att vi ska dela ut vårt första pris i kategorin Årets unga förebild. Denna person bryter mot normer och fördomar och kämpar för alla människor ska kunna vara sig själva. Han drivs av ett starkt engagemang för barn och unga som har det svårt, vilket han visar genom sina samarbeten med bland annat UNHCR, Musikhjälpen och Världens barn. Han satsar stenhårt på både utbildning och musikkarriär och erkänner stolt att han är en plugs. Trots svåra motgångar tidigt i livet har han lyckats uppnå sina drömmar med både familj och artistkarriär. För honom är allt möjligt. Årets unga förebild 2021 är Tusse Chita! Jag ställer lite längre fram. Och välkommen upp har vi även Mikael Solfors. Yes. Och jag tänkte, Mikael, att du ska få inleda med att säga några ord. Ja, och det är ganska lätt. Jag tänkte på det du sa om Anders Carlbergs dikt, den här stigen. Tusse, det finns få som inspirerar oss som denna levnadsglada, helt underbara människa. Med den bakgrund och den stig som han har vandrat på över år. Oerhört inspirerande. Anders Carlberg brukade säga att slår de inte på käften, slår de med häpnad. Och är det någonting som du har gjort, Tusse, så kan man ju säga att du är definitionen av stigen. För du är inte bara mänsklig, du är mänskligheten enligt vårt perspektiv. Varsågod. Väldigt fina, vackra ord. Hur känns det, Tusse, att bli utsedd till årets unga förebild? För det är du verkligen. Tack, och det är helt galet. Alltså, allt från motiveringen till tekniken. Alltså, man bara står här. Det enda jag har gjort är att sjunga. Alltså, så här. Nej, men alltså, de här sakerna känns så självklara. Och man vaknar på morgonen och tänker, gud vad nice att leva. Alltså, kul. Och ha människor runt omkring sig som man älskar och som älskar en själv. Och jag har bara försökt att göra det bästa med det. Och ja, men det är häftigt att och få ett pris för att man bara försöker göra det bästa av livet. Det tycker jag att vi alla ska göra varje dag, försöka. Det förtjänar jag på, eller hur? Verkligen. Som jag har förstått det så har du någon typ av relation till Fryshuset. Vill du berätta lite om den? Jo, men allt från, jag repar bara en replokal bort här med mitt band. Okej. Okay. Så det är kul. Och sen också i Borlänge där jag har vuxit upp och gått i skolan fanns det ett Fryshuset. Där sjöng jag mycket när jag var liten. Ser du? Mm. Voices, ja. Det är något som du vann med, innehöll ett hoppfullt och starkt budskap. Mm. Och jag vet också för att jag har jobbat väldigt mycket med ungdomar och barn och jag vet hur mycket kraft den låten har gett. Vad betyder Voices främst för dig? Voices, och jag har inte varit med och skrivit den, men ändå när jag går upp på scen och gör den så känner jag, och det här är långt innan någon annan hade ens fått höra den, så kände jag den här styrkan. Mm. Att när jag stod där och sjunger om att alla förtjänar, att alla röster förtjänar att höras och att alla är lika mycket värda. Och känner den styrkan i att jag är inte ensam i det här. Jag har liksom, jag vet att vi alla känner så. Mm. Många känner så. Jag hoppas att alla känner så, att vi är starkare tillsammans. Och då känner jag den här styrkan som du pratar om. Mm. Så det är häftigt att det på något sätt, att andra känner den också. Ja. Mm. Verkligen. Och Tusse, du har ju sedan i höstas blivit ambassadör för FNs flyktingorgan UNHCR. Mm. Och du har medverkat i Musikhjälpen, vaccineringskampanjen, Kavla upp och varit värd för Världens barn på Världens barngala. Mm. Vad är det som driver ditt engagemang? Jag tror under hela min uppväxt och nu har jag alltid fått hjälp. Jag har alltid känt att jag har fått hjälp och fått möjligheten att göra det jag drömt om. Att bara stå här är liksom en dröm och jag har fått hjälp för att komma hit. Så om jag på något sätt kan hjälpa en enda människa, på något sätt, så
ger det mig så mycket hopp. Eftersom att jag själv fått så mycket hjälp. Så allt från UNHCR som hjälpte mig genom flykten från Kongo till Uganda och att få komma till Sverige till Kavla upp, som handlar om att alla tar sitt ansvar och faktiskt vaccinerar sig för att göra det bättre för alla andra. Så det, allt handlar om liksom att ge tillbaka och försöka vara en god medmänniska. Så stort tack. Det har det varit att faktiskt verkligen. Verkligen. Tusse, vi ska bara säga stort, stort grattis. Och hoppas allt lycka till för dig i framtiden. En stor varm applåd till Tusse. Vi har också från Fryshuset och indirekt Anders Karlberg den äran att lämna över en unik litografi gjord av Peter Dahl på beställning av Fryshuset och Anders Karlberg för några år sedan, som alla våra pristagare får. Så varsågod. Tusen. Tack så mycket. Varsågod. Superhäftig. Den ska pynta min lilla lägenhet. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack så mycket. Tack.